hade tänkt att testa tre saker som är tyskt, så tysk godis. Det kommer även komma en till video där jag testar resten av det, för jag har mycket mer. Men det är bara det jag skulle göra för idag. Men jag tycker att jag säger vad jag har här. Det första är tum dippers, strawberry flower. Sugen tattoos emoji. Då är det tatueringar till tungan. Sedan party popcorn cola. Det är de vi har. Först jag tänkte testa är Tum Dippers 2 Flower. Jag öppnar den. Så. Aha, det var en klubba men den har gått sönder. Så jag tar ut en. Jag tar ut den. Som jag har i min mun. Så doppar jag den. Det var rosa såna. Det var jättegott. Det var surt. Men jag älskar surt, så det var lite gott. Tänker vi tar poäng från 1 till 10. Denna får 6,5 tummar, eftersom att det är en tumme. Får den 6,5 tummar. Nu tänker jag att vi testar den här party popcorn cola. Det smakar. Det luktar jättemycket cola. Man ser ut såhär. Ök. Två. Hö. Ja, vad god. Går den doppel i kol eller? De var goda. De får en 7 av 10. Nu har vi emoji sugen tattoos. Då är det till tungan. Dessa är jag lite för spänd på. Men det ska nog gå bra ändå. De är inplastade i två högar i plast. Det är du. Olika emojis. Det är den här, den som visar tänderna. Jag testar. 1, 2, då ska jag trycka den. 1, 2, 3. Blir det något? Med sådana här pengar smakar såna, fast med lite citronsmak. Jag tänker att jag testar den andra med tänderna som är sött. Om jag får upp den. Nej! Det finns katter! Testa en katt. Ett. Ja.
borta från min tunga. Lite halv borta. Jag tänker testa alla figurer. Jag gör så här då. Förutom lägger dem i låda. Amen. Läsna. Det var glada och ledsna. Och glada och katter. Den här ska jag göra nu. Jag kommer bli ledsen. Ett hake. Ä. Hö. Hä. Hä. I'm so sad. Dessa var en 8,5. De var faktiskt goda. Men... Och de var roliga. Så de får 8,5. Då ser jag poängen som jag gav till alla. Den här som var sönder fick 6,5. De här popcornen fick 7, tror jag. 7,5. Och dessa 8. Så dessa var bäst. Så jag får mäta upp dem. Det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Och att ni kommenterar och prenumererar och delar och allt och sånt. Så hörs vi i nästa video. Hej då!